idag så ska vi köra en liten unboxing på Samsung S20 Ultra. Vi ser om den är så jävla bra som folk säger. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi köra en liten unboxing på Samsung S20 Ultra. Ska vi se om den är så jävla bra som folk säger. Det ska vara en sjuk jävla kamera på den här tiden. S20 Ultra är S20-familjens allra mest påkostade modell och det manifesteras framförallt i kamerorna med upp till 100 gångers zoom och en kamerasensor med 108 megapixlar. Stor. Nu ska vi se där, kolla här då. 100 gånger zoom. En, två, tre, är det fyra kameror? Där, ja, fyra kameror har vi här. Åh oh, jävlar vad böst det kommer att göra. Okej Google. Vem är jag? Du heter Jonas. Du heter Lillröva. Lillröva? Hur ska ni ha? Den där säger Jonas, den andra säger Lillröva. Ja, den här telefonen ska tydligen ha världens bästa mobilkamera. Så vi får väl se helt enkelt. Vi gör en liten testing. Jag ska göra lite filmer. Får ni se vad ni tycker om kvaliteten. Den här telefonen har jag alltså 108 megapixels kamera och en 100 gånger digital zoom. Och lite annat gött. Jag tänkte vi testar zoomen här till att börja med. Snygg parabol. 100 gånger zoom. Den här funktionen gillar jag när man kan trycka så här liksom för att få en mer vidare vinkel. För att få med mer på bilden. Utan stabilisering. Med stabilisering. Hur funkar autofokus? Helt okej. Okay. Är det någon bra bild på selfie-kameran eller? Vad tycker ni? Ja, det är väl ingen snack om saken. Det är en sinnessjuk telefonjävel helt enkelt. Frågan är, var den värd så mycket pengar? Kommentera vad ni tycker, tumma upp klippet om ni gillar det. Och sen så prenumerera på kanalen om ni vill se mer sån här skit. Hej med er.